Hej! Jag har aldrig varit någon gnällspik och klagat i onödan. Men den här vintern, ja, det börjar bli för segt. Det är januari bara, sen har vi februari, sen har vi mars och sen har vi bla bla bla. Våren är långt borta, den ljuva sommaren är ännu längre borta. Så jag vet inte vad man ska säga. Och vad gör man? Ja, men som tur är så är jag inbiten och härdad vinterbadare. Så jag tänker både januari och februari och mars. Jag bryr mig inte att det är vinter. Så det är så. Hej då!